sky, red as my blood, green as your eyes. If I were a nobleman, I'd bring you 6 carriages with 6 snow-white horses to take you anywhere. If I were the emperor, I'd build you 6 palaces with 600 servants for comfort and care. But I am a simple man, a poor common farmer. So take my 6 ribbons to tie back your hair. If I were a minstrel, I'd sing you 6 love songs to tell the whole world of the love that we share. So don't be afraid, my love, you're never alone, love. While you wear my ribbons, tie back your hair. Once I was a simple man, a poor common farmer. I gave you 6 ribbons to tie back your hair. It's only to rely all I can share. It's only 6 ribbons to tie back my hair. I can share. There's only 6 ribbons to tie back your hair. There's only 6 ribbons to tie back your Ja, alla går bort på vagnen. Klart tid bort. Vänta, kommer jag med rep. Det är klart man kommer in. Det är bra att gå med vagnen. Det är jättebra. Det är mjuk. Man ramlar. Visst är det häftigt? Det har vi inte kommit in där. Vill man ta upp din jacka och huva? Ja, nu är det jävla bra. I bet you can see that I'm underneath you and your pride. I know that you're fine, 'cause you told me twice, just as you do. But tonight we're fine, we're dancing on, we are losing mind, and never will we regret. Let's say we are alive. Pretend we have tonight. And don't say no. I give you one more chance tonight. And let's be kind, even if it makes it hard. Kolla, det ligger Pippi och sover. Hej. En vecka. Hej. Kolla här inne. Hej, ni ska följa här. Vi är. Titta här. Lilla bollen. Jag vill se, ska Vi är. Hörni, gå! Ja, det var hästen. Lilla. Farmor, har du sett den här då? Har du sett den här då? Farmor, Nej, men akta. Ska du upp eller ner? Upp eller ner?
Nu blir det mörkt. Ja. Vi är inne i Pippis rum. Och så man måste filma lite. Lägg upp först du. Okej. Åh! Vad högt upp. Det är läskigt nu. Det är läskigt. Bara kittlades i magen. Ja. Första gången då tyckte jag den här var jätteläskig. Vad kallt det var! Då kan det gå där. Jag sa det, rekord. Nej, jag orkar inte. Ja, ja. Nej, men var ska ni? Oj! Oj, oj! Där tror jag. Det är det. Ska jag hålla i bollen åt dig? Så Nej. går förbi här. Nej. Kan jag inte? Oj, oj! Jag tror det. Har traktorn åkt där? Va? Har traktorn åkt där? Ja. Får du kliva under? Va?